Sailhaten, Metalen87 här och idag är det dags för en helt ny video. Vad ska vi göra idag? Jo, vi ska spela trummor. Fan vad nice! Det är så underbart att ha ett eget trumset hemma. Kan spela när jag vill, 3 på natten. Grannar skiter idag. Så att ja. Och idag blir det Vår på Saltkråkan, kultserie nummer 1. Det finns inga trummor till, alltså det är fan. Vi provar att lägga till, se hur det låter. Antingen så låter det skit, eller så kanske det blir bra. Vi får se. Men, ja, vi kör väl igång. Nu ska du ha. Feeling i alla fall, ja. Så det jag tycker att ni ska göra nu: gilla den här videon, dela, prenumerera, allting. Så kommer jag tillbaka med en ny video snart. Sen så om det blir någon tillåt på trummor eller blir någonting annat, det är den som lever får se. Så att fortsätt att råka på och sail haten. Då ska vi kolla hur videon blev. Nu ska vi pausa, ska vi redigera och lite sådana roliga saker.